tidig utvisning för gästerna skulle ge hemmalaget Luleå chansen att ta en tidig ledning. Janne Sandström skickar in pucken på mål och Niklas Olausson ser att pucken ligger helt fri. Inget misstag där, men det är ganska svårt att göra andra sidan. 1-0 efter 2:43 i powerplay alltså. Men Markströms lilla misstag skulle han reparera många gånger om. Här är ett av de lägen som han räddar i första perioden. Men när sedan Brynäs får chansen i powerplay efter kvarten spelad, då kommer också kvitteringen. Och att det skulle vara jämnt, det var ingen större överraskning. Inte mindre än 56 möten har det varit de 11 senaste säsongerna, 27 segrar var. Så var det där målet, ja. Ove Molin, Steven Dixon och 1-1. En snygg uppåkning först också av Eero Sommervuori. Och just Sommervuori skulle få mittperiodens första chans. Men Anders Nilsson i hemmakassen, han kan han också. Bra plockhandske här. Det var just målvakterna som skulle dominera mittperioden som var jämn och spännande. Nilsson på ena sidan här. Och Jakob Markström på andra sidan. Och det här kommer Janne Sandström att drömma mardrömmar om i natt. Över till Ove Molins analys. 1-1 är alltid bra här uppe efter två, men vi vill jättegärna ha tre med oss här hemma. Och det gäller att hålla oss på banan, för det känns som att det är där som de har skapat någonting. Och 5-5 tycker vi är väl så bra. Men i inledningen av tredje akten så fortsätter Luleå att skapa chansen mot Markström. Men ingen utdelning där. Istället får Brynäs chansen att spela i powerplay. Och precis när Luleå blivit fulltaligt så får Jonathan Granström sätta 1-2. Inte helt olikt det första målet på något sätt. Och bara minuterna senare har Brynäs powerplay igen. Den här gången är det Eero Sommervuori som tråcklar in pucken på något sätt. Och det ser riktigt dystert ut för hemmalaget Luleå som i förra omgången tappade poäng i slutet av matchen mot Södertälje. Ska det upprepa sig den här gången? Ja, Roger Kyrö verkar ha en plan. Time out för hemmalaget. Ut med målvakten, 2,5 minut kvar. Chris Abbott, 2-3. Det verkar funka alldeles utmärkt så långt. Men när Luleå drabbas av en utvisning i slutet, då ser det dystert ut. Men ut med målvakten ändå, spel 5-5. Gröt i offensiv zon och pucken studsar ut till Johan Fransson. Framför kassen Per Ahlbrandt, 3-3, bara 45 sekunder kvar av tredje perioden. Vilt lycka utbyte. Men Brynäs har ju fortfarande powerplay. Men bara sekunden kvar. Andreas Takell, klockrent i kryssribban. Tänk om den hade suttit. Men i förlängningen avgör ändå Brynäs och Steven Dixon framför kassen. Tredje raka förlängningssegen för Brynäs mot just Luleå.